Där då var vi tillbaks hemma i stallet efter, ja, efter testet då såklart. Det har gått bra. Jag var jättenervös, eller jättenervös, jag var nervös. För det är första gången som jag verkligen liksom gör alla momenten helt själv. God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Jag tror inte jag har något val den här gången utan det måste bli en vlogg. För jag frågade på Instagram om hur många som ville att jag skulle vlogga från idag, så fick jag ganska många svar. Så idag är i alla fall söndag den 2 september och det är dags för treårstest. Så det är det min egna då, K2 Showman, som ska följa med. Och sedan har jag med mig en annan treårig hingst som ser ungefär likadan ut som Showman med färg och teckning och allting, som kallas för Valle. Så det är Showman och Valle som ska med idag. Så jag har precis här i stallet fodrat hästarna. Så ska jag sätta igång och knoppa alldeles strax. Så ni får hänga med hela dagen idag. På förberedelser och vad som händer och själva testen och lite efteråt också. Vi får se. Vi får se hur mycket material det blir, men förhoppningsvis så ska folk omkring hinna filma ganska så mycket. Så jag kör igång. Knoppa och packa ska jag göra. Jag har redan börjat packa. Jag gjorde en liten, ja, slarvig packlista här kan man säga. Så att jag får med mig allting jag behöver. Mycket skönhetsgrejer främst. Inga salar och träns och sånt som på en vanlig tävling. Så där är i alla fall det. Showman har fått lite hö. Showman? Nej, inte så intresserad. Och Valle har fått hö också. Hej Valle. Sovit gott, jag ser det. Valle blev först till knoppningar. De ska trimmas lite hår kring dem sen, men förmodligen blir de bra och sitter. Jag har haft hårspray innan jag liksom flätar dem nu. Han är nöjd och käkar frukost. Så, första hästen klar. Valle, sätt upp ditt huvud. Ja. Det får man väl ändå vara nöjd med. Det var jättelänge sedan jag knoppade. Jag tycker aldrig riktigt att jag lyckas, men jag tror det blir bra. Showmans inte riktigt lika snygga. Men det ska nog bli bra. Men nu måste jag skynda mig. Jag ska linda benen, fixa hovarna, borsta av, anfläta svansen. Och sen måste jag packa ihop det sista och sen måste vi köra! Är ni kompisar?
ädelt huvud, smidig hals, väldigande bok, markerad manke, något kort i sitt kors. Han är nöjdbenad, bredda bak, skritten avspänd, rörlig, god steglängd, traven lätt balanserad och relativt god steglängd. Galoppen är rytmisk, vägvinnande med bra register. Han får poängen 8, 8, 7, 9, 8, 8. Det är 48 poäng. Grattis! I hoppningen och det är teknik och förmåga. Väldigt välbalanserad party. Har en osäker taxering. Det hänger ihop med att den inte är jämn i sin framåtbjudning. Det gäller bentekniken. Det är en väldigt fin bak. Funktionell fall kan man väl säga. I språnget är den spänstig och elastisk. Har ett stort språng i sin kropp. 9. Temperament, allmänt intryck. Den är väldigt uppmärksam. Något svårpåverkbar. Är lite misstänksam här i jobbet. 7, 9. 47 poäng som hoppar. Tack. Så där då var vi tillbaks hemma i stallet efter, ja, efter testet då såklart. Det har gått bra. Jag var jättenervös, eller jättenervös, jag var nervös. För det är första gången som jag verkligen liksom gör alla momenten helt själv. Men jag tycker ändå att jag har gjort mitt allra bästa idag. Och hästarna har också varit jätteduktiga, gjort sitt bästa. Även om jag känner att det finns mycket mer att ta fram i båda två, kanske man ska säga. Det är klart att man är lite spänd när man kommer på bortaplan, Åstorp ändå, stort ridhus. Med, alltså det är ny miljö, läktare, folk på läktaren, det är mycket folk överallt och allt sådär såklart. Så det är klart att de reagerar lite grann. Showman visade sig jättefint, fick bra poäng, fick 8, 8, 7, 9, 8, 8 och sen fick han 9, 7 i hoppningen. Så han fick med sig ett gångartsdiplom hem och var, ja, en poäng från hoppdiplom också. Men han fegade ur lite på sista höjningen, så det brast lite kan man säga. Och sen var det kört. Annars så hoppade han jättefint och var avslappnad och avspänd och gjorde precis vad han skulle. Så han fick han ju fina poäng för teknik och allt också, en nia. Men som sagt, han fegade ur lite sista höjningen och började bli lite matt i kroppen. Och jag kanske kunde ha stöttat honom lite mer däremellan, men det är en svår balansgång också. Det är en känslig pony, känslig på alla sätt och vis. Så det är inte säkert att det har blivit bättre eller kanske har blivit ännu sämre att han hade kraschat eller vad som helst. Det är inget man kan spekulera i nu, men... ja, jag var lite missnöjd med mig själv ett tag, men det har släppt nu. Jag har gjort så gott jag kunnat i alla fall och alla mår bra. Och det är en häst man inte kommer kunna stressa med framöver, utan han kommer få ta saker i sin takt. Det finns hur mycket talang som helst i honom och det har jag ju sett. Så det kommer få bli, ta det lugnt. Så är det bara. Men i alla fall, ett gångartsdiplom, det har nog varit väl trevligt. Och sen 9-7 i hoppningen, det är inte fy skam. Med 9 på skritten och 8 på traven och 8 på galoppen idag. Valle då som också följde med, han var väldigt spänd tyvärr. Men visade väldigt, väldigt, väldigt fina språng. Och också 9 på skritten. Men ja, framförallt där finns det så mycket att hämta ut. En så trevlig pony som trots att han är hingst är helt cool och inte stimmar upp sig onödan. Utan han gör det han ska. Och kommer bli superfin med tiden. Det är jag helt övertygad om. Så det var väl... det var väl det från Treos idag. Det har varit mycket förberedelse. Långt, alltså, över lång tid får man säga. Träningsperiod, vila, träningsperiod, vila och allt sånt där. Jag är jättenöjd i alla fall. Så kör man sig gå
ska få gå på vila nu i 1,5 månad innan jag sätter igång honom någon gång i mitten på oktober igen. Och då är det förberedelse inför hans 4:e levnadsår när han får komma ut på tävling. Så han ska hoppas in bland annat och lite sånt. Sen får vi kanske sikta in och stå på kvaliteten om ett år. Spännande i alla fall. Men ja, det var inte så mycket mer jag egentligen hade idag. När jag fått se lite poäng och lite vad de har sagt och lite från hoppningen och allt sånt. Så ja, jag tror vi får avsluta där och tacka för att ni har kollat på denna vloggen från 3-årstestet. Och ni får jättegärna komma med lite förslag om vad ni vill se i framtiden. För att det har filmning har helt enkelt inte blivit av. Dels att det har varit lite tajt om tiden som jag både jobbar av hästarna och helt själv med allt ansvar och allt sånt. Men också för att jag inte haft riktigt motivationen till att veta vad jag ska filma. Men vi säger så länge i alla fall. Så tack för att ni kollade på det här, så hörs vi snart igen. Hej då!